Men det här med att ha en bebis och Eurovision-grejen där, den kombinationen då, för du ammade fortfarande, eller? Ja, i allra högsta grad. Så att, jo, men det var verkligen så. Kom ihåg, var det första eller om det var finalen? Då gick jag verkligen ut på scenen och gjorde liksom den här intropratan. Sen så sprang jag ut och pumpade då, för lilla bebisen var på hotellet. Ja. Uh-huh. Så att jag tänker det. Det stod ju, var Charlotte Perrelli, att hennes bröst växte i direktsändning. Och med mina var ju tvärtom. De krympte inte i direktsändning. Ja, ja. Ju mer pumpade det så mindre blev det. Ja. Mm. Allt eftersom kvällen. Men det blev inga löpsedlar den gången. Tänk vad de gick miste om. Ja, nej, du vet. Bröst som blir mindre, det ger inga löpsedlar. Den här gången så jobbar du dessutom med en Hollywoodstjärna som väl är van med Riders och allt möjligt. Malin Åkerman. Just hur tror du det här kommer bli då? Nej, men jag tror jag blir satt lite på min plats här kanske, för att hon kommer att slå mig på fingrarna. I, inte minst stjärnstatus, men också språk. För jag har ju alltid skrutit med att jag kan språk så bra. Men hon är minst lika duktig. Har ni pratat ihop er? Ja, vi har pratat ihop oss. Det har vi verkligen gjort. Ja, ja, men hon är som stjärna och hon verkar vara så lugn. Och sen så sa hon också, vi har väl prompters. Och det sa jag, ja naturligtvis, tack vare mig så har det införts i Sverige. Då ska vi kanske berätta vad det är. För att det är alltså att det står text, och det ska du också kräva. Du ska inte behöva ha... Nej. Utan, det är exakt... Men för titta här, tänk så här, du har dem inte. Nej. Och så här, och du känner du med en gång hur fri du blir, eller blir du livrädd? Nej. Lite rädd. Ja. Men nu är du blir ens mycket mer närvarande. Mm. Och så om det händer någonting så kan du bara titta så här i kamera 2. Jaha, ja, det är det jag ska prata om, och så bara fortsätter du. Det är så snyggt. Och det fick jag reda på när jag åkte till London och gjorde en show med Graham Norton som jag anpassade. Ja, gamle Graham. Det är inte klokt. Jag försöker hålla mig nere, men det går inte. Och då så kom jag dit och jag var så här, I don't know if I can learn the script liksom. Och då säger han bara, don't worry darling, we've got prompters. Och varenda prompter, var man tittade, men du har ju en prompter också! Okay. Det är inte nog. Det ska vara en prompter på varenda kamera. Ja. Så var det. Och jag hoppas att vi får i alla fall några sådana på Eurovision också. Ett par stycken, ja. Och det sa Malin, det tog hon för givet. Ja, ja, men då så. Mm. Du har förändrat mitt liv. Ja, underbart. Gud vad härligt. Ännu en. Ja.